Hej och välkomna till kanalen. Hallå! Ja. Hallå! Var befinner vi oss idag? Huskvarna. På ställplats. Men perfekt, man ser i bakgrunden. Det var väldigt... Så har vi vår bil där borta. Ja. Väldigt, alltså smidigt. Ja, absolut. Och fin utsikt också. Ja. För sig när vi kom i... Igår var det mörkt. Ja, och lite regnigt och sådär. Men idag är det väldigt fint. Men trots att det är vinter. Ja, jo men det är det. Och jag kan bara tänka mig på sommaren. Ja, visst. Ja. Titta Men då är den här här. nog mycket folk. Vilken sandstrand som är här. Ja. Slå ett varv runt här. Och ser vi att det är ju bra bit sandstrand. Ja. Och där borta är ju Huskvarna. Ja. För vad jag förstår, Jönköping Huskvarna har ju liksom växt ihop. Ja, på något sätt. Och det här är väl någonstans i gränsen, Ja, det var väl den här det. ställplatsen. Ja, om det tillhör Jönköping eller Huskvarna. Egentligen. Ja, vilket. Vad tänker vi idag? För idag så är ju tanken att vi faktiskt ska åka hem och så ja. Men det är ju tråkigt att bara åka hem och sitta i bilen och åka flera timmar. Kan man hitta på någonting? Och vad har du förslag där, Lena? Ja, men jag har tänkt att vi ska in i Småland. Vi ska försöka hitta lite utifrån Astrid Lindgrens spår. Ja, vi ska gå i Astrid Lindgrens fotspår. Ja, typ. Eller kanske inte själva Astrid, men böckerna, figurerna. Ja. Inte hon personligen så, utan... Ja, jag fattar. Ja. Jag fattar. Så där tittar vi lite på. Ja. Men innan vi ska göra det, för det tar ju i alla fall över en timme att köra härifrån, så behöver vi tömma lite gråvatten. Ja. Och det kan man göra på den här ställplatsen som är här. Ja. Så det är uppdraget. Så häng med i den här filmen så får ni se vad vi hittar på för tokigheter idag. Och tycker ni det här är spännande, tryck på den här lilla knappen, prenumerera, så missar ni ingenting när det kommer nya filmer. Så försvinner inte vi i mediebruset bland alla andra filmerna. Nej. Så är det. Så nu kör vi. Så häng med! Ska jag hålla luckan? Nej, jag kan ta det med huvudet. Det är med huvudet? Ja. Jaha. Använd huvudet, sa han. Jaha. Och så stoppar han ner huvudet i köttkvarnen. Ja. Använd huvudet, ja. Skulle du kunna göra en sån grej? Nej, Nej. tror de är egentligen. Vill du veta? Nej, det vill jag inte. Nej, helst inte. Helst inte. Och nu börjar det regna mer och mer. Det är väl tråkigt? Det var inte det vi skulle ha. Nej, jag märker det. Ska du koppla ur kanske? Ja. Det gör du. Lyckades du? Ja. Bra. Bara släpp den. Jag fastnar i däcket där. Ja. Igen fastnar jag i däcket, Lena. Ja. Varför gör du det? Ta den med dig. Så ja. Så. Är han fortfarande kvar eller är han färdig? Ja, jag hade fortfarande kvar. Får vi vänta en stund till då. Jag får tömma gråvattnet. Ja. Det är tydligen bara att dra ut. Ställa sig där. Ja, jag tittade. Det är bara en brunn i golvet. Jag tittade på det också. Ja. Nu när han... Så där. Ja. Då kan vi vänta in och tömma gråvatten. Vilken väg det var upp hit, Lena. Ja,
Spännande. Det kändes som 1,5 mil med grusväg och Ja, asfalterad kostig. ja, det var mycket annorlunda. Här har vi någon skylt i alla fall. Ja. Var befinner vi oss nu tror? Katthult, vi är där. Ja. Och där är Vimmerby. Ja, Så vi har kommit en väg upp här. någonstans. Ja, där måste vi ha kommit. Eller om vi kom... Nej, vi kom därifrån. Vi kom därifrån, ja. Ja, precis. Men där känns den inte alls speciellt lång. Nej, men det var den. Ja. Ja, det var den. Och här har vi, Bullerbyn ligger där nere, ser vi bland annat. Ja. Vimmerby. Ja, massa olika berömda platser där det har spelats in. Ja. Ska vi ta oss uppåt? Ja. Här är vi i Katthult. Det är grindslant in här, Lena. Ja, det är det. Mm. Absolut. Gården valdes till inspelningsplats eftersom byggnader och miljö väl överensstämde med Astrid Lindgrens skildring. Du får swisha. Ja, jag ska det. Var det 20 spänn? Vuxna 20. Ja, då swishar du. Ja, jag ska swisha. Vi kanske är lite på, vad ska man säga, fel årstid för att springa runt på sånt här. Absolut. Men det får vi göra. Filmbyn Småland, gården Katthult, inspelningsplats för Emil Lönneberga. Den ägs privatägd, ägs och drivs i privat regi. Ja, det är tydligen. Men de vill behålla den i det så som det ser ut förr. Ska se om vi känner igen oss. Ja, men huset känner man ju igen. Ja, jag tycker det. Ja. Och ladan. Jag tycker att man känner igen det. Det är boningshuset, det måste detta vara, va? Mangårdsbyggnaden, ja. Där Emil bodde. Och flaggstången vilket han hissade upp sin syster. Ja. Ja. Jag har aldrig varit här. Har du varit här någon gång? Nej, jag tror inte det. I så fall när jag var väldigt liten med mamma och pappa och husvagn. Jag vet att vi har varit här i Småland rätt mycket, men jag vågar inte säga om vi har varit just här. Jag ska läsa på denna skylten tänkte jag vad det står. Lena hon beger sig neråt. Det var en grind, men det går säkert att gå där med. Ja, men jag skulle kolla här. Upp! Det var nog halt där, ja. Ja. Gårdens brygghus, tvättstuga var detta. Ska se om det går att öppna denna. Jodå, det gick det. Ja. Ska jag sätta tillbaka den ordentligt så. Så. Vad stod det på den där skylten? Det var man kunde scanna och få en digital tipspromenad för alla. Aha. Ja. Lite interaktivt. Ja. Det var lite Men fräckt. jag förstår inte riktigt om. Men du älskling, du ska inte förstå allt. Aha. Här har vi drängstugan är det, vilket Alfred bodde i. Har du varit där nu? Nej, går du ner där så jag följer med dig.
Det är nästan som man kommer hem nu och vill se filmerna. Emil i Lönneberga. Ja. Jag kan säga det, Lena, att de filmerna ligger i husbilen. Ja. De har legat där sedan barnen var små. Katthult heter det. Trisseboda. Det här var en som Ebbe råkade låsa in sin pappa Som fick besvär när han försökte ta sig ut genom lilla fönstret ovanför dörren. Råkade låsa in sin pappa. Trisseboda. Ja. Får nog gå där, va? Här var det halt. Ja, gå i snön. Ja. Så det inte... Här är jordkällan. Ja. Gå i kanten så du inte halkar. Yes. Har vi ytterligare en skylt. Och där står det att här inne är det endast vi som får vistas, så det är höns. Ja, det är bra. Då ska du inte dit. Jag vågade inte säga någonting högt, men jag tänkte. Ja, jag förstod att du tänkte. Ja. Det är där han kröp emellan. Ja, det är det nog, va? Ja, Där är det nog måste den. det vara. Och där var det kladdigt. Som bara. Han gick emellan där, ja. Ja. Men vad jag förstod så är själva snickarboan på ett helt annat ställe inspelat. Kanske är, jag vet Ja, inte. jag tyckte jag läste mig del till det. Jag vet inte vad det är. Vad står det? En laggård. Ja, men det står någonting på skylten. Ja, kul att se. Ja, det var det. Och där nere, om du ser, där satt man så. Jag tror att när man kommer turister det såg ut som att det var liksom bord och man kunde fika och så här. Perfekt här på sommarhalvåret då Ja. ju. Och Som så barnfamiljer verkar det vara- åker ut här och det kan tittar. nog vara lite djur också där nere. Säkert, säkert. Och det var väldigt fint bevarat allting. Det var det. Jättefint. Men sen är det ju så här att allting är ju film Ja. och det är inspelat på olika platser. Ja, så det stämmer ju inte helt. Så det ser ut på filmen som att de är på samma ställe. Ja. Men så är de inte egentligen. Nej. Men jag tänker att det är ändå väldigt fint. Det var väldigt ja. fint där. Väldigt Ja. så här som man kunde, ja just det, den, ja så liksom. Ja. Ja. Och väldigt mjukt här vid på marken, så här ska man nog inte ge sig in med bil. Nej. För det var väldigt mjukt, man sjunker ner gör man. Ja. Fin miljö, rätt ut i ingenstans i skogen, Ja. ligger Katthult. Ja. Men jag kan tänka mig att det blir rätt mycket besök på somrarna. Det tror jag också. För de har ju den här filmbyn som vi inte besöker nu, som ligger inne i Vimmerby, eller Mariannelund var det, va? Ja, det var det nog, men det var inte öppet. Nej. Nej. Och sen så, jo det var öppet. Ja, så var det. Ja, det var det. Jaha. Det var öppet året om. Jaha. Och sen så vill man ju då få besökarna att åka runt och titta på de olika inspelningsplatserna också. Och detta är en av dem. Ja. Ja, fräckt. Men vi drar vidare Ja. till nästa äventyr. Ja. Vi åker till Bullerbyn också. Jaha. Det ligger ungefär 25 minuter härifrån. Ja. Men vi ska troligtvis så ska vi ut på samma Roliga, fantastiska klögliga väg som vi körde hit. För det var ju en upplevelse. Så att, Ja, du tänker att du vill ha lite mer av den vägen. ja, mer upplevelse. Ja, okej. Ja. Nej, men jag har ställt in GPSen här nu för att köra, så åker vi tycker jag. Jag ska bara fixa en annan grej med. Jag behöver ha min head-up display igång bara. Ja, just det. Så. Annars Kommer du på den direkt? ja, bara fan, den vill jag ha igång ju. Ja. Så, och så här. Och så sparkar vi igång Och maskineriet. då åker vi. Sådär. Ska vi rulla? Då rullar vi. Släpper vi handbromsen och rullar. Det Från gör- Katthult till Bullerbyn. Ja. Då får ni se hur den här fantastiska vägen vi körde hit på ser ut.
Det var klet där. Ja, eller ja, vad det nu var. Ja. Sörj var det. Sörja, Sörja. ja. Så. Men du Lena, Ja, alltså vi har lärt oss en sak. ja, Att Google Maps ja, inte bra. ska vi fan inte använda. För den drog oss ut i den vägen som var snårig, asfalterad kostig. Ja, Men när vi skulle hit så tog jag den som är i iPhone, ja, den Apple Apps. ja. Och den tog oss på en nolltid utifrån Katthult Ja. hit här. Så den vägen som ni precis såg var ju inte den jäkligaste vägen av dem alla. Nej. Den var ju rena autobanen Ja. jämfört med där vi åkte innan. Ja. Ja, hemskt var det. Men vi har fått parkera en liten bit härifrån. För här är en stor parkering. Man vill ju inte ha alla Nej. turisterna inne i själva Bullerbyn. Men här är en liten skylt, Lena. Ja, där tittar vi väl på. Bullerbyn. Ja. Det är roligt att ha ett eget djur, men en farfar är också bra att ha. Ja, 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 kan vi säga till farfar. ja. Och här är vi då. Nu är vi alltså där istället. Ja. Vi kom därifrån Ja, och så körde vi den här knöliga vägen. Den körde vi upp här. ja. Eller om vi ens var vi där. Ja, men inte ens den vägen var med. Nej. Men vi kom ut här och här var det ju väldigt fin väg ju. Ja. Så det var inga problem. Och sen, sen körde vi nog så. Jag vet i 17 hur alla vägarna är här. Alla är inte utsatta. Nej. Ja, så är det. Men vi går bortåt mot Bullerbyn. Yes. Ska du gå tipspromenad? Nej. Här är Bullerbyn. Ja. De olika husen. Norrgården Nej. Ja, Norrgården. heter den ena. Ja. Är detta huset. Ja, det var privat i alla fall. Ja, Det huset. det kan ju vara folk som faktiskt bor här. Ja. Eller har det som sommarstuga. Eller vad det nu Ja. kan tänkas vara. Ja. Privat här också. Ja. Och så var det Sörgården och Mellangården. Hette de inte så? Ja, jag tror det är så. Ja. Om jag inte kommer helt fel. Ska jag berätta en liten spännande historia för dig? Ja. Du vet, vi har ju spelat mordgåta på Kalmar slott. Ja. Och där har vi ju spelat med en kille som heter Peter Dyvik. Ja. Ja, han känner du väl? Ja. Ja. Han är en av de skådespelarna som var med i Astrid Lindgrens film Jaha. Bullerbyn. Okej. Där han spelade drängen. Och då vet jag vid ett tillfälle, en scen så har de fika i trädgården här ute. Ja. Och då, Då kommer han och syns ja, han är ju med på flera ställen. Okej. Det roliga var, vet du vad det var faktiskt? Det var när vi spelade mordgåtan på Kalmar slott och han var ju i en helt annan karaktär. Ja. Då var det bara det att en i publiken sa det, vänta nu, inte det är du som är drängen i Bullerbyn? Men han släppte inte karaktären, han var fortfarande Ja. karaktären Här han skulle har vara. vi Café, Sörgården. Ja, just det. Café. Ja, det är ju säkert på sommaren väldigt mycket. Här. Säkert. Har man ett café här. Ja. Det är ju lite fel årstid att Ja. åka och titta på sånt här när mycket är stängt då på vintern. Men Lena, det börjar ju inte riktigt skymma men det börjar bli lite sen eftermiddag. Vi har lovat våra barn att vi ska vara hemma. Ja, så jag idag. tänker att vi får börja oss och ta oss mot hemmet. Ja, Ja, vi har ju gott och väl i alla fall 2,5 timme i alla fall skulle jag säga. jag skulle säga 3 Ja, kanske. Ja, vi får 2,5 skulle jag säga. Ja. Men jag tror att det är dags att börja söderut. Men då har vi gjort någonting idag i alla fall Ja. och inte bara åka rakt upp och ner hem. Nej, Då har vi jag har varit upplevt ute idag lite med- grann mera. Ja, spännande vägar och sådär. Ja, Eller det var inte det du tänkte på? nej, det var inte det jag tänkte på. Okej då. Men fint landskap Ja, och en husbil som parkerar där borta som kommer snart och ta oss hem. ja. Nu är vi hemma igen. Ja, vi har kört 2,5 timmar ungefär och har landat hemma. Har vi gjort. Vi stannar lite grann för att handla lite grann i en affär bara. Ja, Som sagt det är då. det. Men det blev en liten filmsnutt idag med. I Astrid Lindgrens figurens fotspår.
Inte alla, men Nej, några i alla fall. några i alla fall. Ja. Så nu ska vi packa in alla grejerna och sen så är det jobb. Är det. Och sen nästa helg så ska jag iväg med husbilen. Jaha. Och du ska iväg på kalas. Jaha. Så att, men jag ska iväg med husbilen till Linköping i alla fall. Med Brygghus 19. Som sagt var. Så är det. Hoppas ni har haft någon glädje av den här lilla filmsnutten. Det blev av det. På vår lilla resa på väg hem. Har vi något mer att säga? Nej, på återseende. Ja, precis. Typ. Ja. Vi ses i en annan film. Så ta hand om varandra där ute. Kör försiktigt och ha det absolut bäst. Så ses vi i en annan film. Hej då! Hej då!